Sådär. Äntligen vecka 6 på träningsprogrammet. Härligt. Det är mörker. Det är nu. Det är 29 februari, januari. Och ja, häng med så går vi igenom den här veckan. Just nu ute på måndagspasset som är kommer gå över drygt 40 minuter. Jättekul att få testa igen. Så där. Oj. Där. Green screen fix. Hej, välkomna. Ser bra ut. Ja. Kolla, vecka 6. Det där var igår. När jag var ute och green screen fix. Var ute och försökte springa lite i snöglopp och lite mys. Äntligen igång igen. Hade ju förra avsnittet berättat om min jobbiga pulsökning som jag fick mitt i ett pass. Och den var, det visade sig att det var en förkylning. Det var, har varit rätt risig i nästan en vecka. Och efter den veckan så drog jag iväg till Kobdalis och åkte massa rolig slalom som var tung men kul, men det var inte så mycket löpning, men igår var jag äntligen igång igen. Ska prata om vecka 6 äntligen, som sagt. Nu hoppar jag återigen lite i tankarna, men det är länge sedan vecka 5 var. Det har gått många veckor till vecka 6 från vecka 5. Men nu kör vi. En hel, kanske jag ska zooma lite mer för de som, nej, nu ser ni det där, va? Det där ser ni. Vi ska köra en hel mara den här veckan. Men så ska vi bultra löpa den. Säger återigen, det här schemat är taget från maraton.se 2014 där i kring, tror jag. Finns inte kvar någon mer, så passar ju perfekt för dem som vill se det att kolla här istället då. Maraton.se finns det jättemånga fina träningsprogram, men bara upp till maraton just nu. Det här var gjort för Stockholm Ultra en gång i tiden. Stockholm Ultra som inte finns någon mer, verkar det som. Eller i alla fall uppehåll nu några år. Men som sagt, vi ska köra mer än en hel mara i veckans träning. Torsdagspasset blir kort intervaller i ny tappning. Vet inte om det blir på torsdagen eller fredagen eller onsdagen. Kan bli på onsdagen. Jag tror jag ska skriva här nere på onsdagen, men spelar roll. Kommer lägga det. Finns, det här schemat finns här nere också. För er som är intresserade av att läsa lite mer noggrant. Vi ska köra lite mer fartbyggande, 200 meters intervaller då. Mängdveckan igår, som sagt, måndagen, körde jag 7 kilometer. Tog ungefär 40 minuter, tror jag. Så i väldigt lugnt tempo, väldigt behagligt, otroligt skönt kunna prata. Jag är som jag sa tidigare i någon video, det är, jag har som inte förstått det här med att springa så långsamt. Så nu kände jag ingenting när jag kom i mål, kom hem och jag kände mig helt fräsch i kroppen. Och efter 7 kilometer, det har nog aldrig hänt tidigare. Utan jag brukar springa på, även om man springer lugnt de första 5, så bara, men nu är det bara 2 kilometer kvar, nu bombar vi. Försöker vi ösa så mycket som möjligt för att det ska ge någonting. Fast det är inte det som är tanken just nu, tror jag. Idag är det tisdag, då kör vi vila. Och imorgon är det onsdag. Perfekt, då har dottern träning. Så då ska jag träna när hon tränar också. Programmets kortintervallpass i ny tappning i vår mängdvecka. Målet jobba med överfart. För att förhoppningsvis skonsamt sätt förbättra din syreupptagning. Och det behöver jag. Så det här ska jag inte missa det här. Lite löpskolning, lågskip, högskip, sprättsteg, hälkick. Vet man inte vad det är, så kolla in, det finns även där på maraton.se
Zalaki eller vad han nu heter. Kör igenom och visar lite hur de här övningarna. Lägg sedan in även lugna koordinationslopp innan intervallstart. Koordinationslopp är egentligen bara stegringslopp för oss normala människor som pratar svenska. Starta långsamt, sakta, sakta uppåt till nästan typ 85-90% av farten. Kortintervallerna görs gärna på ett fint plant, fint underlag. Kommer inte att hända med tanke på att det är massa snö ute. Så det blir ett ojämnt underlag som kommer släppa en del. Men så what, det får vara. Antingen springer du på klocka 3x4x64 sekunder eller på sträcka cirka 200 meter 3x4x200 meter. Upplägget är att dina intervaller 12 totalt, uppdelade i 3 serier om 4 intervaller i varje serie. Vilan är 45 sekunder mellan varje intervall och sedan 90 sekunder mellan varje serie. Konkret så springer du 4 stycken 200 meters intervaller eller 64 sekunders intervaller med 45 sekunders vila mellan. Och efter tredje och åttonde tar du 90 sekunders serievila. Så inte så avancerat. Utan bara springa på. Observera att det inte är ett sprintpass, skriver de. Så spring så fort du orkar. Men ha kontroll och inte fortare än din 12:e intervall. Håller samma fart som övriga. Eller till och med blir din snabbaste. Så inte max alltså. Som jag alltid trott att man ska göra på intervaller. Vilan mellan intervallerna har du ståvila, så det blir jättebra. Egentligen ska du kunna köra det här passet på löpband, men jag tror att jag behöver komma ut och kämpa ute. Jag kände det igår att löpband, visst, det ger bra, det är för pulsen och sånt bryr sig inte om jag springer på löpband. Men däremot så brydde benen sig ganska ordentligt. Mycket tyngre för benen än att springa på löpband och springa i snön. Och det behöver ju springa i snön eftersom jag sen ska kunna föra över det till att springa terräng. Springa stigar och liknande. Så det är perfekt egentligen att springa mycket snö nu. Riktvall för dina kortintervaller kan du ligga strax över 5 minuter per kilometer. Så det är ganska behagligt det. 5 minuter per kilometer om man ska springa bara 200 meter. Ska jag springa flera kilometer så hade det blivit tyngre. Den här gjord ultra för min ultrafart. Och min ultrafart kommer ligga på kanske 8 kilometer per 8 minuter per kilometer max. Säkert ännu söligare. Såg förresten High Coast Ultra hade bara 23 platser kvar, så det kanske börjar bli dags att anmäla sig, alltså för mig, för jag har inte anmält mig än. Jag har inte tryckt på den där anmäla knappen, men jag ska göra det här i dagarna, jag lovar. Annars får jag skicka de här videorna till tävlingsledningen och säga att jag måste få vara med. Så då kommer jag säkert få vara med, hoppas jag. Snälla. Viktigt att du varmar ner med lugn jogg, sen grundlig stretch, extra fokus på baksida, lår och vader. Kommer nog inte hända. Stretching, jag blir bara skadad när jag börjar stretcha mig. Torsdag den här veckan är vila, fredag den här veckan är vila. Möjligtvis kanske man flyttar över det här extra passet 8 km lång distans med lite koordinationslopp. Kommer jag nog flytta upp kanske och köra torsdagen eller fredagen någon av de här dagarna. För lördagen vill man ju gärna vara med familjen. Utan det får man ju göra så att det passar en själv. Söndagen. Jag kanske förresten ska spela padel här på fredagen. Så det kanske blir på torsdag man kör det där. Och så kör man på fredag, kör man padel. Och så på söndagen. Halvmara. I snö. Det känns ju lite galet för mig just nu. Men det här får bli en testvecka. Det får helt enkelt bli ett test om att se om jag är i fas med träningsprogrammet eller om jag ligger för långt efter.
Men det känns bra. Däremot att springa 145-150 minuter med lite gång av avbrott däremellan. Det känns som att det kommer kännas. Kommer springa runt här i omnejden nära huset så att jag kan komma in hit och fylla på vätska så att jag inte behöver ha med mig så mycket vätska och så att jag ska kunna för problemet är de har lovat typ 12-13 minus springa i så länge med vätska den kommer ju frysa. Det är helt galet vilket liv man lever tänkte jag säga. Och nej, jag kommer inte köpa ett termobälte. Jag har inte pengar nu att köpa massa grejer. Jag är föräldraledig. Hallå. Nej, men som sagt, det där var ju en vecka 6. Det såg ju jättespännande ut. Ska vi gå igenom det en gång till lite snabbt. Måndag, 7 km, 42-48 minuter. Tisdag vila, onsdag, kort intervallspass. Torsdag, fredag, vila, lördag, extra pass, 8 km i väldigt lugnt tempo och söndag, halvmara. Så då kommer vi upp i maraton det där. Den här veckan, kanske. Hoppas det. Jag är lite sliten, måste jag säga, i benen. Här har jag hur det... Vad händer? Vänta. Kolla här nu. Kolla. Jag har lite bilder från hur det har... Så här har ungefär mina slalomdagar sett ut. 4 stycken. Antingen det här. Eller i puder. Eller med en liten grabb på en ryggsäck. Så att det blir lite tungt. Så benen är rätt slitna. Men så här ungefär har det... Så här har banan sett ut. Jag tänkte säga, ja, här är slutet av banan. Där står min dotter och väntar på mig. Men det var inte den, utan det var den där. Så här ser det ut. Här var jag bara och filma efter henne så att hon skulle få se hur det ser ut. Nu hänger inte riktigt med. Det är jobbigt att ha en... hålla i kameran. Jag måste montera den på hjälmen tror jag. Så att man har stavarna fria. Eftersom man är tvungen att göra väldigt snäva bromsningar där. Här får jag staka lite. I vanliga fall när man inte har en unge framför så går det jäkligt mycket fortare. Vilket gör att när man kommer i de här partierna så är det rätt tungt för benen. Det blir rätt mycket hopp och jobba med hela kroppen. Så jag har fått min träning fast jag inte har sprungit. Fast jag har varit med i en allmän träning. Så har det varit otroligt kul. Kolla vilket väder vi har haft. Och det är så finns ni. Åh nej, jag tror det är någon som har stannat i. Fan. Du kan inte stanna där. Ja. Så där ungefär har det sett ut. Men... jag tror vi är klara för idag. Så är det bara ut och springa. Inte idag men imorgon. Så hoppas vi att er träning också går bra. Och att vi kanske ses på High Coast Ultra. Vem vet? I alla fall något ultra i år. För det är 2018. Det är året där vi ska köra lite ultror. Minst en. Kanske två. Vem vet? Så hörs vi nästa gång. Singeling.